uppgift 28. Jenny dansar intensivt och förbrukar då energin 30 kilojoule. 30 kilojoule per minut. Hur länge ska hon dansa för att förbruka energimängden i 0,5 liter glass? 900 kilokalorier. Så vi kan omvandla först 900 kilokalorier till kilojoule. Så. Och det står här, 1 kilokalorier är lika med 4,2 kilojoule. Så varenda kilokalorier här motsvarar 4,2. Så vi har 900. Det betyder 4,2. Så att vi har 900. Det betyder 4,2. Så har vi 3780 kilojoule. Och ni kan använda fortfarande den här. S, V multiplicerar med T. Därför hur länge ju, så pratar vi om tiden. Och vi kan använda den här som sträckan, den här. Och den här som V. Så vi har hur länge, så tar vi T. Och då har vi sträckan, så vi gör 3780 kilojoule. Dividerat med 30 kilojoule per minut. Så har vi 3780 dividerat med 30, så får vi 126 minuter. Oj, oj, oj. Så en halv liter glass kan ta 126 minuter eller 2 timmar och 6 minuter. Det var väldigt, väldigt mycket. Bara en halv liter glass. Väldigt mycket energi på den. Så ni vet.